33 nitton eller 42 nitton. En nyfödd kattunges vikt efter x dagar kan beräknas med formen y är lika med. Skriver vi där. Y är lika med 12x. Oj. Är därmed 145. Vi kan tolka den här innan vi svarar på frågorna. Det betyder att 145 gram är kattungen när nyfödd. Sen det skulle öka 12 gram varje dag. Så ska vi titta på Anu då. Hur mycket väger denna kattunge efter 3 dagar? Så har vi y lika med 12 multiplicerat med 3 addera med 145. Och då har vi 12 multiplicerat med 3, det är 36. Prioriteringsregel först, 145. Så har vi 181 gram. B. Hur mycket väger kattungen efter en vecka? Så har vi y lika med den här gången. En vecka är 7 dagar, därmed 145. Så får vi 1484, därmed 145. Så har vi 9. 9, 12. 229 gram. C. Vad vägde kattungen när den föddes? Och den är när 0 dag, om man säger så. Så har vi x är lika med 0, 0 dag. Så har vi y är lika med 12 multiplicerat med 0, och där är 145. Och vet vi att den här är 0, så har vi 145 gram. D. Hur mycket ökar kattungens vikt per dag? Så jag gick igenom innan det där. Så vi pratar om 12 gram per dag.